Vi hälsar välkomna till lördagsfrågan igen efter några veckors uppehåll. Nu är vi ju inne i november och vi går mot en, så kan man säga, teknikperiod. Och det var det som var lite grann bakgrunden till att jag valde det temat som jag gjorde här. Alltså hur och vad kan du träna och lära dig från landslaget? Jag har gjort så här att jag har bjudit in då Mikael och Martin som jobbat tillsammans med mig med Pojkar Framtid i gruppen. Så jag tänkte att när det kommer sen lite frågor och tankar så har vi alla tre då möjlighet att besvara dem. Så det blir lite mer dynamik i kommentarstråden. Jag har gjort så här att jag tänkte att jag skulle visa dels hur vi jobbar med high-tech-prylar såsom tryckplatta och 3D-sensorer. Men sen tänkte jag också visa en riktig low-tech på samma övning som du kan göra hemma. Du får kanske inte exakt samma feedback, men det blir faktiskt väldigt, väldigt bra och effektiva övningar. Jag kommer ta två grejer som jag tycker är viktiga på puttning, som jag har lärt mig mycket av att titta på hur Martin jobbade med spelarna. Och så tänkte jag ta en som jag och Micke jobbade ganska mycket med på swing, som jag tror också du som tittar skulle kunna ha jättemycket nytta av. En av de grejerna som jag tycker de killarna i pojklandslaget gjorde väldigt, väldigt bra och som Martin jobbade mycket med, det var ju framförallt att de är väldigt konsekventa in i träffen. De har bra grunder, bra grepp och uppställning. Men de gör också en sak som jag tycker skiljer sig väldigt, väldigt mycket från det jag ser på vanliga klubbgolfare. Och det är att de har koll på var de har tyngdpunkten och trycket hela tiden under rörelsen. Nu står jag ju på en tryckplatta, ursäkta, som visar då var jag har trycket nu fördelat mellan höger och vänster fot. Då ser du när du tittar att om jag börjar flytta mig och ska försöka slå en putt här så kommer det ju få effekten att jag får olika typer av träff. Jag får olika typer av infallsvinkel. Massa olika faktorer som gör att bollen rullar inkonsekvent. Så att det vi söker här, nummer ett, när jag ställer upp mig och har kalibrerat plattan där. Så ska jag nog säga att ungefär 60-40 mot den främre foten där. Och försöka behålla trycket där väldigt konsekvent genom rörelsen. Om vi tittar på den här putten jag slog här, jag säger inte att jag är någon mästare på putta, men om vi tittar bara på hur jag står till bollen så ser vi att när jag startar så 42-58 är fördelat då på 58 på den främre och 42% av trycket på den bakre. Så ganska nära 60-40. Och du ser ju också när du tittar den här som man kallar för trycktracen eller pressure tracen här, hur den rör sig. Och när jag nu då jobbar bakåt så ser vi att när putten vänder så ungefär som jag var i uppställningen. Kommer tillbaka i träff, ungefär som i uppställning och i avslutningen ungefär som i uppställningen. Så där har jag ju gett mig själv förutsättningar att få repeterbarhet in i träffen. Om vi ska titta då på hur de flesta av er rör sig ska vi ta ett litet exempel. Många av er när ni puttar rör sig då på ett lite annorlunda sätt. Ni kan ställa upp er bra, ha bra grepp och uppställning, men flyttar er då väldigt mycket på det här sättet. Och då ser du direkt när du tittar hur den här vita pricken förflyttar sig. Den kan till och med gå mot tårna, mot hälarna. Och det gör det väldigt, väldigt svårt att få repeterbarhet. Så att om jag tittar på de flesta vanliga golfare så tenderar de att hänga lite grann på den bakre foten. Glida i sida och får det oftast ganska mycket loft i träffen. Så bollen hoppar och skiddar lite grann. Så att där har du två skillnader kan man säga när man tittar då på den här typen av teknologi. Men nu har ju inte alla en tryckplatta hemma. Så nu ska vi titta på hur kan du träna detta och riktigt då low-tech. En vaktmästarknippa, alltså många nycklar och ett nyckelband. Liten utmaning nu för jag ska försöka prata samtidigt som jag har den i munnen. Jag står också på plattan så du ser ju live feedback här vad jag försöker visa för någonting. När jag ställt mig här, sätter knippan där, tar min uppställning och tränar på att börja flytta här utan att knippan börjar göra så här. Så den här ger mig direkt feedback när jag rör mig felaktigt versus när jag rör mig på rätt sätt. Så att även om high-tech-prylar är kul så går det att köra low-tech hemma. Det här funkar jättebra. En annan grej som jag ser när vi tittar på puttning är att duktiga spelare har väldigt, väldigt lite aktivitet i händerna på det här sättet. Nu har jag en 3D-sensor, en Hackmotion, som sitter här på min handled som mäter hur det här rör sig. Och slår jag då en normal putt härifrån, bakåt, framåt.
och tittar på den så ser vi att start, baksving, träff är väldigt lite skillnad i hur händerna jobbar. Och det gör att jag kontrollerar både loft och bladposition på ett bra sätt. Det vanligaste dock när man kör puttning och tittar på en vanlig spelare är att det ser ut så här. Vi ser att det diffar mer mellan starten, baksvingen och in i träffen. Så att handlederna är för aktiva. Om du då kombinerar det med att du börjar flytta dig i sida också, då blir det ganska svårt att få konsekvens i puttning. Så här kan man ställa in då när vi jobbar med audiofeedback ett intervall så jag får ett ljud när jag gör rätt så kan jag stå och träna. Vi ska visa strax hur det funkar. Hur man då kan träna det här high-tech. Nu har jag ställt in ett visst intervall i hack motion beroende på hur jag greppar min putter och så har jag satt en toleransnivå på x antal grader uppåt och neråt. Och så har jag satt på då en audiofeedback som låter så här när jag gör rätt. Och så kan jag ställa mig och träna. När jag hör signalen här. Där. Men börjar då göra så här och det tystnar. Ja, då får jag ju feedback direkt. Så att det här går ju att ställa in då för beroende på vilken spelare man jobbar med och vad deras range är för någonting, alltså toleransnivån. Men det här blir väldigt, väldigt effektivt. Då skulle vi gjort det ännu bättre, då skulle jag ju stått i tills jag kunnat se det här på det sättet. Va? Nu fick jag ju vända på för att kunna prata till kameran. Men det här är ju high-tech-varianten. Nu ska vi visa en low-tech-variant också. En low-tech-variant om man inte har en hack motion. Golfboll som jag sätter mellan höger underarm, eller nederdelen på armen där och skaftet. Sen tar jag mitt puttergrepp här. Så börjar jag härifrån. Känna att jag jobbar mer från axlar och överkropp än från händerna. För där får jag ju feedback direkt när den släpper. Så det där blir ju väldigt, väldigt likt det jag gjorde på hack motion med sensorn innan. Fast jag gör det bara med en golfboll. Det här är små enkla tips du kan göra hemma. Gör dem ofta. Men viktigt att du får återkoppling på när du gör rätt och när du gör fel. För om du står en hel vinter och har köpt en puttmatta men står och puttar så här, ja, det gör det inte bättre. Så hellre lite mindre träningstid och så gör rätt saker, då får du ut mycket, mycket mer av din träning. När det gäller fullsving så finns det ju mycket som elitspelarna gör som inte klubbgolfaren gör. Och vi skulle kunna spela in många lördagsfilmer om det. Men jag tänkte visa på en sak och koppla tillbaka till en film jag gjorde för några veckor sedan. Som handlade just om handledspositioner och blad. Nu har jag samma sensor på mig fast nu har jag den i svingläge. Skiljer lite grann mot puttläget. Så när du ser här nu så ser du hur min vänster hand, den här siffran, det här är extension, det öppnar bladet. Minusvärde där stänger bladet. Så när jag tar mitt grepp här så ser vi att jag har i uppställningen här ungefär 30-35 graders extension. Och när jag då jobbar upp här och vi tittar på de spelarna som jag tog exempelvis i landslag så de flesta av dem går härifrån till ett något mindre värde här på toppen. Det skulle kunna vara exempelvis 30 här, 30-20 här någonstans. Och sen blir det mindre och kanske ungefär 10 ner i träffen. De flesta som jag ser då på klubbnivå, de kan ha ett ganska bra grepp och faktiskt skapa ungefär en 30-35 grader här. Men de gör tvärtom, de ökar den här. Så att den öppnas. Och ibland hinner man inte stänga den och går bollen rakt ut höger. Eller så måste man stänga den väldigt snabbt om man har lite lägre handikapp. Och då får du väldigt stor spridning för bladet roterar väldigt mycket ner genom träffen. Jag tänkte visa en övning som jag brukar göra med lite bättre spelare med audiofeedback. Den här övningen som jag visar nu den har jag designat då för en spelare som har problem och har lite för mycket då extension i den här handleden. Det innebär så att handen ser ut för mycket på det här sättet. Så. Nu har jag utgått från mig själv och så satt då toleransnivå på upp till 35 grader. För det är där jag brukar ligga ungefär när jag greppar. Så går jag då över det, då tystnar ljudet. Är jag under där så låter på det sättet.
Och det är där jag vill vara. Så att om jag ställer upp mig här nu så ser jag att okej, jag har ungefär 29-30 grader. Börjar jobba här. Ja, där slutar ju ljudet. Det innebär att jag har gjort fel rörelse här. Vi ser direkt att jag har öppnat bladet mycket. Gå tillbaka. Jobbar den. Upp. Här. Så på det här sättet så blir ju träningen i teknik väldigt, väldigt effektiv. För det är det här som är problemet för många, att man tror att man tränar väldigt, väldigt mycket. Och det kanske man gör, men man vet inte vad man tränar på. Man vet inte vad det ska leda till. Så teknikträning här gäller att den är väldigt exakt och att du vet vad du gör. Och har du då ingen hack motion, vi kan stänga av audiofeedbacken där. Så kan vi köra den direkt, så slipper ni höra ljudet här. Där va? Så kan man göra så här. Att man tar clownnäsan, som jag har visat tidigare. Då satte jag ju den på det här sättet. Och sett härifrån då, så vill jag att den hela tiden jobbar på den sidan. Öppnar jag den här, ja då får jag för mycket extension i den här handen och öppnar bladet. Så kan du hemma stå och jobba dit, dit. Så baksvingsträning, dit, dit. Kommer garanterat att ge dig en bättre struktur och bättre koll på bladet. Och då får du också förutsättningar att leverera ner golfklubban på ett mycket, mycket bättre sätt. Det här var egentligen ändå alltså, koppling tillbaks till landslagslägret. Det här var tre saker som jag tyckte att det här kan man då ge tillbaka till en vanlig golfare som enkla träningstips. Du har två på puttning och ett på sving. Så att kör hårt och lycka till med din träning.